Hej! Jag heter Petter och jobbar här på Specialelektronik. I den här filmen ska vi prata om ett för vårt sortiment nytt fabrikat, nämligen Silica. De erbjuder flertalet lösningar inom intelligent teknologi som jag tänkte att vi skulle kolla närmare på. Det som gör Silicas ljudprocessorer i Solaro-serien så unika är att de är modulära. Man bestyckar dem med instickskort utefter behovet för just det specifika projektet. På så sätt kan man skapa en kostnadseffektiv lösning där vi inte lämnar in- och utgångskanaler outnyttjade. Vi börjar med att titta på FR1. Modellen finns i 2 utföranden, vilket då är med eller utan Dante. Dante-modellen, som då heter FR1D, har 64 kanaler in och 64 kanaler ut med separata nätverksportar för Dante och kontroll. Gemensamt för de båda är att de har 16 kortplatser där vi själva väljer in- och utgångskort efter behov. För UC-miljöer finns AIC, alltså ekohantering, som ett tillägg. Sedan har vi QR1, som storleksmässigt är en kvartsracksenhet. Därav namnet Quarter Rack 1. Då kanske ni kan gissa vad FR1 står för. Trots sin storlek har den samma processorkraft som FR1. Skillnaden blir att den istället har 8 kortplatser. Den drivs med PoE och har även Dante 4 kanaler in och 4 kanaler ut. Dante och kontroll är också separerade på de här 2 olika nätverksportarna, precis som i FR1. Enheten kommer i 2 utföranden, där UC-modellen kommer färdig med AIC, alltså ekohanteringstillägget, och har ett USB-kort monterat redan från start. När det kommer till just instickskorten har vi möjlighet att bestycka processorerna med bland annat USB-kort, 2x2 kanaler. Det som är värt att tänka på är att det här kortet kommer ta upp 2 stycken kortplatser i din processor. Vi har även ett kort med 2 kanaler balanserat line out. Ett kort som ger oss 2 kanaler balanserat in med mic-line-känslighet och fantomspänning som alternativ. Och till slut ett kort med 4 stycken GPIO-portar. Utöver ljudprocessorerna som jag precis har visat er erbjuder Silica även Dante endpoints för möjligheten att komplettera eller expandera med bland annat USB, blåtand eller XLR. Samtliga endpoints har då 2 kanaler in och 2 kanaler ut. Vi kan kolla närmare på just USB-expansionen som exempel. På den har vi då PoE, Dante och kontroll på samma nätverksport. Vi har också då USB-B-kontakten till datorn. Som ni ser, nätt formfaktor och kan monteras direkt under bordskanten. Det jag gillar lite extra är att vi kan läsa ut samtalsstatus, mute-status och ljudvolym från den inkopplade datorn och skapa automationer direkt i vår Silica ljudprocessor eller via vårt styrsystem. Det skulle kunna vara till exempel att vi sätter färgen på vår takmikrofon eller styr om den ska vara i mute-läge eller inte. Vi kan också namnge USB-enheten så att den lättare kan identifieras i den dator som den kopplas in till. De funktioner jag nu har nämnt för expansionen gäller också för det USB-kortet vi bestyckar ljudprocessorerna med. Nu tittar vi istället på Sonja, vilket är Silicas serie av förstärkare och högtalare. Vi börjar med att titta på högtalaren Sonja C5 som både ljud- och spänningsmatas via en enda CAT-kabel direkt från förstärkaren till högtalaren. Detta minimerar all risk för eventuell felkoppling. Varje högtalare har en kontakt för signal in, men den har också möjligheten att länka vidare till en extra högtalare. Tittar vi sedan på förstärkaren så är den optimerad att kunna monteras direkt ovanpå en av högtalarna. Den har en PoE Plus-port som vi spänningssätter den med, vilket också ger oss 4 stycken Dante-kanaler in, en då för varje utgångskanal. Varje utgångskanal kan då driva upp till 2 högtalare och eftersom det var 4 stycken utgångskanaler betyder det att på en förstärkare kan vi använda upp till 8 högtalare. Förstärkaren har dessutom en extra PoE-port för att kunna koppla in och driva till exempel en Team Connect Ceiling Medium. Silica har såklart full kompatibilitet med Crestron styrsystem och moduler finns redan tillgängligt.
Det finns dessutom pågående partnerskap och samarbeten med bland annat Sennheiser och Yamaha. Tack vare detta så har vi också färdiga mallar för både ljuddesign och kontroll av tredjepartsmikrofoner direkt via Solaro ljudprocessorerna. Till exempel då för att kunna styra en Sennheiser Team Connect Ceiling eller Yamaha RMCG. Jag vill också passa på att visa att vi har en programmerbar kontrollpanel som heter Lucia. Den kan vi använda för exempelvis volym och källval. Utöver den här så finns det också möjlighet att skapa ett eget grafiskt gränssnitt att använda i en dedikerad touchpanel eller via en iOS eller Android-enhet. Det var en genomgång av vårt nya fabrikat Silica. Vill ni veta mer eller ha frågor så kan ni lämna en kommentar eller höra av er till oss på Specialelektronik. Hej då!